Första VM-dagens tävlingar gällde 30 kilometer. Vi ska här se några av deltagarna i ultrarapidupptagning. Ryssen Anikin och Sune Larsson jagar varandra. Så kommer Sixten Jernberg, Sveriges skidkung och framgångsrikaste deltagare i Lahti. Tredje man på 30 kilometer, fjärde på 15 och segrare i stafett och 50 kilometer. Han glider här fram i kraftfull, välbalanserad tvåtaktsdiagonal. Finnen Tiainen visar prov på fin uppförsgång. Lägg märke till den rytm som är utmärkande för goda skidlöpare när det gäller att gå uppför. Ännu mera karakteristisk är denna uppförsrytm hos Sixten. Här passerar han tysken Rudi Kopp. Utomordentligt frånskjut och markerad överföring av kroppstyngden på den glidande skidan. Ryssen Kolchin, som blev tvåa i loppet efter Hämäläinen, anpassar åksättet efter terrängen och använder sig här av stakning. Hakulinen demonstrerar på samma ställe stakning och följsam övergång till tvåtaktsdiagonal. När sluttningen inte är så brant åker Sixten uppför med ordentliga glid och lugna rörelser. Lägg märke till Kolchins effektiva åkning, särskilt frampressningen av knäna i glidmomentet. Hakulinen verkar här lite stelare, men inger dock en känsla av björnstyrka. Sixten forcerar ett brantare motlut. Rytmen är nu snabbare än vid åkning på slät mark. Stavarbetet är oerhört kraftigt och knäna pressas framåt för att skapa fäste för frånskjutet. Kolchin går koncentrerat och snabbt i samma uppförsbacke. Både han och Sixten lyfter skidornas bakändar ganska högt även vid uppförsgång. Förflyttningen upp förkommer därför ganska mycket att likna löpning till fots. Kolchins maka, Kolchina, som vann 10 km för damer, åker här upp för en svag lutning. Kosyreva, tvåan i loppet, åker med härlig rytm. Det verkar dock som damerna vore stelare i höfterna och därigenom inte finge samma driv i steget som de manliga åkarna. Kolchina går i denna branta uppförsbacke mycket likt sin man. Lägg till exempel märke till den fina frampressningen av knäna. Ryskan Erosina har också god uppförsrytm. Siri Rantanen, den bästa finskan, åker här sin stafettsträcka. Energiskt, men något stelt. Sonja Edström hade inte sitt vanliga driv i åkningen och kunde denna gång tyvärr inte visa sitt riktiga jag.
stafetten 4x10 km för herrar blev en av de mest dramatiska tävlingar våra skidlöpare varit med om. Här ser vi Sixten Jernberg i ledningen på startsträckan före ryssen Terentjev. Genom en oerhörd utgångsfart körde han luften ur sina konkurrenter. Trots snöyran kan man se hur följsamt och rytmiskt han växlar åksätt. På andra sträckan håller Lennart Larsson, Lilljärven, i sin mjuka, smidiga stil undan för konkurrenterna. På sista sträckan blir det sedan verklig dramatik. Koltjin har kört upp och om Per-Erik. Men just här tar Per-Erik befälet igen och för laget fram till en överraskande men mycket klar seger före Ryssland. Loppet, Lilljärven. Lägg märke till att han hoppar över ett stavtag och tar två stavtag på samma sida som vid tretaktsdiagonal. Per-Erik stakar på samma plats och gör sedan en rytmisk övergång till tvåtaktsdiagonal. Vitanen, som blev sexa, börjar här dra ifrån ryssen Sjeljukin. Sixten Jernberg passerar i sin karakteristiska stil. Jagad av Hakulinen, som här efter 7,5 km förlorat 5 sekunder. Avståndet dem emellan är dock inte större än att Hakulinen ser Sixten före sig i spåret på det öppna fälten. Vid 13,5 km kör Sixten om en medtävlande i en uppförsbacke. Här småspringer han förbi, sedan glider han på nytt ut igen. Hakulinen har nu närmat sig så att han bara ligger 12 sekunder efter. Han behåller sina långa glid trots att det lutar uppför. Efter 27,5 km, Hämäläinen, 30 km segraren, glider fram med mycket hög lyftning av bakändarna. Upplyftningen av bakändan är en följd av att benet böjes i knäleden vid framåtföringen av den obelastade skidan. Därigenom blir benet avslappat och kan med minsta möjliga kraftinsats föras framåt. Per-Erik hoppar då och då över ett stavtag med höger stav. Vänster går hela tiden i takt med benen. Vitanen, Sjeljukin och Anikin. Lägg märke till Anikins mycket långa, till synes för långa och kraftödslande glid. Hakulinen gör också taktväxling, ungefär som Per-Erik. Koltjin med perfekt benarbete. Observera hur lika de olika ländernas elitmän åker. Utpräglade nationella stilskillnader finns inte. Däremot kan man se individuella variationer. Sixten passerar en matkontroll vid 33,5 km. Han åker avslappat, pendlar armarna mera inåt än andra åkare.
Hakulinen har förlorat 30 sekunder på Sixten. Och han har tydligen lite svårt att komma igång igen efter matpausen. Koltyn utnyttjar terrängen föredömligt. Lägg märke till hur han använder en ojämnhet i terrängen till ett staktag. Ett av skidhistoriens mest spännande femmilslopp är avgjort. Sixten spurtar i mål som mästare, med bibehållen stil och obrutna krafter. Finlands skidkung, nummer 43, Hakulinen, blir tvåa i loppet, slagen av Sixten med 1 minut och 18 sekunder.